och varmt välkomna till ett nytt avsnitt i teckenspråkskalendern. Idag ska vi få lära oss att teckna julmat. Och det tecknas genom att man sätter samman tecknet för jul och mat. Och för er som har följt teckenspråkskalendern tidigare så känner ni kanske igen jul. Det tecknas med att man har en lätt knuten hand med att pekfingret är lite uppåt. Inte liksom en sån här stadig knuten hand, utan en ganska lätt knuten hand. Och så har man kanske pekfingret lite uppåt, brukar vara vanligt. Och sen så rullar man ungefär ett och ett halvt varv framåt. Så lång tid det tar som att säga jul på munnen. Och då blir det. Och lägger man då till mat som är. Så får man just julmat. Alltså. Och det här är också tecknet för att äta. Och då är det munrörelsen som avgör om man säger äta eller mat. Och vill man då till exempel lägga ihop det och faktiskt säga äta julmat så blir det äta julmat. Alltså. Julmat. Om vi tänker julbordet så som vi ser det idag med alla möjliga olika. Allt ifrån köttbullar till prinskorv till revbensspjäll till rödbetssallad till sillsallader till goda ostar till desserter och så vidare. Så har det sina rötter kring ungefär 1800-1900-talets sekelskifte däremellan. Att däremot julgrisen som vi ser den idag, det är egentligen en förkristen tradition som har följt med i julbordet. För det var så att under det mörka vinterhalvåret uppe i Skandinavien så var det väldigt vanligt att kosten bestod av saltad eller torkad mat till stora delar. Och då att man slaktade julgrisen i samband med jul gjorde också att man fick möjlighet att en gång under denna mörka vinterperiod som var ganska lång också få möjligheten till att äta färskt kött. Så dagens ord och dagens tecken är